Hej allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till Marvel's Spider-Man. Det är jag som är Pattan. Och nu ska vi fortsätta det vi avslutade i förra avsnittet. Mary Jane har hittat en mapp där det stod någonting om Devil's Breath, djävulens andedräkt. Och även Norman Osborns namn fanns med där. Och Norman Osborn, för den som vet, det är ju The Green Goblin. Men nu är vi tillbaka med Spider-Man. Jag förmodar att nu ska vi försöka rädda Mary Jane från den här knipan som hon har försatt sig i. L2 för att sikta. Näthoppa. Upp i... Ah, jag kan hoppa upp i taket. Nice. Okej. Okay. Hoppa ner på bjälken. Vart har vi fiender då? Där har vi en. Nu ska vi se. Du är säker? Då kan jag ta dig. I förra avsnittet så fick jag ju... Då fick jag ju se att jag kan se om fienden är säker eller inte. Du är också säker. Då kan jag ta dig. För om fienden inte är säker... Nu såg jag inte vad Mary Jane pratade om. Men om fienden inte är säker, då betyder det att då kommer en annan av de här busarna se mig och det blir upptäckt. Jag tror att jag vill locka på dig. Hur ska jag göra det? Gotta stay silent. Vad ska jag ta och locka dig hitåt? Nähä. Det var ju dumt. Locka dit båda två. Det var ju korkat. Keep it tight. Säker? Yes, då tar vi dig. Doink! Jag älskar det där klonkljudet när man tar hand om dem. Hoppar över hit och så tar vi dig. Boop. Nej, inget klonk där inte. All right. Okay, room is clear. Är det någon mer här? Det fanns ingen mer. Men det är här nere. Ska jag hoppa ner eller vart ska jag ta vägen? Kan jag ta mig upp någonstans? Vad ska jag göra då? Ska jag hoppa ner här bara? Ska jag smyga? Ah, jag kan smyga här. Här kan jag vara. Nice. Jag hoppar upp här. Vad gör vi då? Då gör vi så här. Då tar vi lite en sån. Så tittar du och så tar jag dig. Hej då! Åh, det var ingen aning vad som händer. Det är så underbart. Och plupp! Joink! Det är så nice, jag bara jänkar bort dem. Jaha, ta mig upp här. Vart har de andra? Det är inga fler där. Där har jag en. Han är säker. Fast, han är inte så säker. Jag tog honom, jag nätade honom, jag satte fast honom. Precis som den bästa Spider-Man. Nej, MJ! De hittade henne. Okej. Okay. Håll fast i mappen. Tappa inte mappen. Åh oh, nej. Stop! De här demonerna får inte ta den. Här kommer Spider-Man. Okej, okay, jag vill ha lite fight. Yes. Nu blir det fight. Boop. Schmeck. Wow, vad var det där? Han hade något... Det glänser ju hans hand. Eller? Vad har han något vapen? Vad är det här för någonting? What? Wow! Men Jesus, vad har de för någonting? Schmeck. Okej, jag vet, nu hänger inte jag riktigt med på vad Peter säger, men... Det är det vi... Oh! Vad är det de har för? Är det något vapen eller? Jag vill veta vad det är för någonting. Har alla... Nej, du hade den där. Det verkar inte att de har några vapen. Kommer energi direkt från händerna, eller? Vad är det för någonting? Nej, det... Okej, det kanske är vapen. Vad coolt. Wow, oh my god. Det där var nice. Men vet du vad som är nice? Det här. Schmeck. Tysch. Godnatt. Okej, det är fler. Har de några sådana knogar? Okej, han hade ett vapen. Aj, det där gjorde ont.
Ja just det, han har den där. Då måste jag... Wop, så det är... Whoops. Vart tog han vägen där? Så. Jaha. Okej, det gör så här. Schmeck. Så slå upp dig. Och det tar vår nätare, bara för att det känns enklast. Häng kvar. Vadå häng kvar? Var det ett uppdrag i fighten? Alltså fighting-uppdrag? Looks antique. I think I know someone who could help track. Vad är det för märke där bakom? Den är märke där. Kolla bakom masken. Peter, kolla bakom masken. I just talked to Craig. You are not the reporter he was sending. You don't even work for Heritage Arts. Never said I did. What? Hi. Mary Jane Watson, Daily Bugle. You will not write a word of what you saw. The record. What do you know about? Nu ligger det illa till alltså. Ligger väldigt pyrt till. What about the long history of stolen goods Fisk has laundered at this auction house? Your editor? Alltså det är massa stöldgods som då Wilson Fisk inte tvättade bokstavligen, men vänta, är allt okej? Okay? Nej, de skickar SMS med varandra. Oh shit, nice. Nix. Like the last 6 months never happened. Okej, okay, det är 6 månader sen som de i så fall då gjorde slut, ja. 6 månader. Ja, det är lång tid det. Vad spännande. Sjukt nice. Ja, jag är taggad på mer. Kanske inte på en dating scen, men jag vill veta vad jag ska göra mer. Vad får jag hitta på nu? Något spännande. Jag vill ha ett vad vill jag ha för uppdrag? Kanske lite så här bossfight eller någonting. Det skulle jag vilja ha. Få slåss mot en av superskurkarna. Best in the city. Stans bästa. Pommes frites. Well. Yeah, well, I just got an all caps text from Robbie about my so-called antics tonight. All right. Kul att Mary Jane kommer få lite again. lite skit för att hon inte riktigt gjorde så som hon blev tillsagd att göra. Men man måste ju tänka utanför ramen också. Våga lite grann. Är man en reporter så vill man ju få den bästa storyn. Did you get that promotion? No, but we're on the cusp of something really big. You know Oscorp would hire you in a heartbeat, right? One phone call to Harry. Sure, but Dr. Octavius's work will help millions. Jag tycker det är helt sjukt. Alltså det är helt sjukt att Peter Parker jobbar med Dr. Octavius. Alltså Doc Ock. I've never heard. Jag tycker det är jättehäftigt faktiskt. Not can change in 6 months. All right, sluta tjabla nu. Why did you ask me here, Pete? You know, just dinner between friends. Peter Parker vill ju ha MJ tillbaka. Det är väldigt tydligt. Maybe we could be, you know, if that's what you wanted. There's a lot of baggage here. Det är mycket, sure, mycket bagaget. Ja, jag har snart flera olika dräkter och saker att hitta. Like gamla ryggsäckar som jag hittar. Jag ska hitta massa andra saker. Do you remember why we broke up? Nej, jag kommer inte ihåg varför vi gjorde slut. En kuggfråga. All right, Peter. Saved by the siren. Dags att åka. Talk to you later. Eller åka, svinga. Go. Svinga sig. Let's go. Jag tror hon vill ha tillbaka Peter också faktiskt. Love seeing you two together. Nej, det är Stanley. Jag har funderat på när han ska komma upp så göra sin så ständigt återkommande cameo. Nej, men vad sjukt nice. Jobbar han här? Galet nice. Stanley. Stan the man. All right. Avklarat 2750 XP. Hey. Yes. Nivå upp. Nu måste jag se här. Två. Like our old friend Herman Schultz is at it again. Shocker. Didn't he just get paroled? Vänta. Shocker. Pratar han om Shocker? Pratar han seriöst om Shocker? Guess it didn't take. Vänta. No worries. Herman's just a big cupcake.
I'll have him back in Rikers by bedtime. Nej, nej, du måste skämta med mig. Var ska någonstans? Jag ska hit. Vad står det här? En chockerande comeback. Det är Shocker. Det är Shocker. All right. Jag måste träffa Shocker. Dinner with my ex after saving her from masked criminals. And now I'm gonna go beat up a maniac who uses shockwaves to rob people. Det är helt sjukt. Jag kommer att träffa Shocker. Äntligen. Vänta, ny direkt. Oh, vad är det här? Ja, den där var nice. Den var riktigt nice. Forskningspoletter. Vad är det här? Jag måste ha massa forskningspoletter. Vad är forskningspoletter? Normal life. Har jag missat något på kartan eller? Vad är en forskningspolett? Ska man få det i ryggsäcken också? Nej. Have Peter Parker. För jag får ju okej, okay. Ah, strunt samma. Jag får nya färdigheter. Vad vill jag ha den här gången då? När att hoppa en andra gången utan att tappa höjd. Nej, luftattacker ger mer skada och genererar fokus. Det tycker jag är bra. Jag gillar luftattacker. Håll in trekant i luften för att rycka upp fiender så kan luftattackera dem. Den kostar 2. Ah, 1000. Vad var det här då? Lufttrick. Nej. Lufttrick strunta i. Förlängd avsatsutslagning. Nej, det strunta i. Liten avväpning. Rycka bort småvapen. Vill jag ha det då? Du kan greppa och kasta bästen där med nätade. Den ska jag ha. Den känns väldigt, väldigt nice att ha. Prylar, är det någonting jag vill uppgradera? Nej, kanske inte just nu. Jag har väl inte så mycket att uppgradera. Snabbskjutande nätskjutare. Kraftfullt nät som obehagligt näta fienden. Okej, jag hade ganska många brottspoletter. Jag tar den. Och sen så kan jag ta... faktiskt den här då, borde kunna ta också. Jag hade ganska många brottspoletter. Vad får jag här? Nätskjutaren fylls på snabbare, höjer nätskjutarens ammunitionskapacitet med 2. Ja, men det kan jag ta. Oh, jag får ta mer. Men då landmärkespoletter måste jag ha. Och den fylls bara på snabbare. Ah, ja. Då har jag åtminstone gjort någonting. Nu ska jag se vart. Alltså jag är så sjukt nära den där. Jag tar den. Backup needed for a chase in progress. Location is firehouse on the west side. Peter, I just want to make sure you haven't left any equipment you built for your friend around the lab. Jag kan faktiskt ta den här, för det går väldigt snabbt att fixa den här. Så. Don't worry, Doc. Titta, jättefort. Men okej, okay. Nu missar jag vad Otto Octavius sa. Vad ville han mig? That buffoon Jameson and his audience of sheep, please. The people who do great things in this world are those. Pratar om strunt om J. Jonah Jameson. Nej, men vad är det här? Fiskjämställe, fiendebas. Oh, det är en sån här cool grej. En sån som jag gjorde här borta. En sån där. Men det, jag har inte riktigt tid med det. Jag vill... jag vill hitta Shocker. Det är Shocker jag vill hitta och det är Shocker jag ska hitta. Så, smäck. Och... nej! Hörru du, Spider-Man. Kanske måste åka den här vägen, för jag kan inte sätta nät rakt... Vänta. Här har vi någonting. Var det ett rån, eller? Det kan jag ta. Det hinner jag. Jag hinner inte hand om rånet. Här är jag! Snubbar. Nätgreppa saker på fienden, okej. Okay. Var tar jag saker då? Här. Vad var det mer jag skulle göra? Jag ska näta fast folk, eller? Där har jag någonting. Så... En sak till behöver jag ha. Där. Smäck! Nej! Det ska ju nätra fast. Då tar vi dig. Det gör vi en sån där. Vad var det mer skulle jag göra? Ska jag sätta fast dem i nätet eller? Nej. Det var inte han jag skulle ta. Där har han grej.
Schmeck. Ah, näta fast med väggen, okej. Okay. Åker du fast i väggen? Nej, du åker inte fast i väggen, okej. Okay, då struntar jag det. Jag kan inte vara här inne och greja på hela tiden. Wow! Hörde du, den där tecken Tom. Schmeck, schmeck, schmeck. Alltså, det är ingen idé att sätta sig emot Spider-Man. Det har man ingenting för. Avslutare? Nej, fick jag inte göra någon avslutare. Tusan. Exakt! Det var precis det jag sa. Man är helt galen om man försöker råna någonstans. Eller en butik när Spider-Man är i närheten. Full fokusmätare. Det tackar jag för. Alltså, jag vill se Shocker. Jag är så sjukt taggad och spänd på att se. Undrar hur han ser ut. Någonting som jag definitivt är helt hundra på, det är att han kommer ju inte ha sin vanliga klassiska, den här old school dräkten. Han kommer se lite annorlunda ut. Nu ser att det går jag förbi massa saker, men det är att ha ett brott. Vad är tiden? Den är 18 minuter nästan. Nej, kanske inte riktigt. Jag borde faktiskt ta lite brott på vägen, men det strunt dig. Jag ska träffa Shocker. Och efter att jag träffar Shocker, då kan jag fortsätta med lite sån här bus grejer. Det var en rackars bit att åka. Väldigt, väldigt långt. Alltså, det är så många saker som jag skulle kunna göra. Som jag bara ska gå åka förbi. Det är nästan lite ont att åka förbi allting. Jag vill ju göra allt. Men nu är jag snart i närheten av Shocker. Inte långt kvar nu. 400 meter. Nej. Nej, nej, nej. Spider-Man. Så. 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 Nu är den nära. Nu är den nära. Shocker, det är här! Vart är han? Åh, oh, nej, vad cool han var! Jesus! Det där hade inte väntat mig. Nej, nej, vänta, ska jag... Jag ska åka efter honom. Det var nice. Shocker, jag kommer efter dig. Åh, oh, det här kommer bli sjukt nice. Jag har länge velat få fightas mer med någon av de här riktiga superskurkarna. Okej, jag börjar närma mig. Jag börjar bli hyfsat bra på det här nätslungandet. Jesus, vad han skuttar alltså. Ah! Nu! Haha, där fick jag dig! Okej, ska jag slå loss nu? Yes, kom igen! Nej, flyr han igen? Vad är det med han? Skämtar du med mig? Honestly, Herman, why are you robbing again? You know the police are watching your every move. I mean, we all know you're kind of dumb, but I didn't think you would be. Vi vet att du är ganska dum, säger Peter. Okej, Shocker, han är kanske inte den skarpaste kniven i lådan. You can tell me who it is now, or maybe punch it out of you later. Your choice. Okej, okay, nej. Nu gjorde jag lite dumt. Så. Kom igen, Peter. Du håller på floran. Eller Ted. Whoops. Vad hände där? Kom igen. Åh, oh, hej. Yes, jag fick en igen. Alltså, han sliter sig hela tiden. Kom igen, Spider-Man. Du fixar det här. Nej. But your suit is awesome. Sitter fast nu. Nej, men jag vill inte fight. Okej, okay, snälla, hoppa lös. Ta det lös. Maybe later. Ah, kom igen. Jag vill ju ha en liten fight. När man för en gång skulle få träffa en superskurk, work, så får man inte ens fightas. Did you learn anything about his motive? I tried, but he's not very talkative. Plus I think he hates me. Jag tror att han hatar mig. But you like him, right, Yuri? I tolerate you.
Yuri älskar inte Spider-Man. Hon bara tolererar honom. Ja, vilken fin komplimang. 2500 XP. Sjukt nice. Nytt sidouppdrag upplåst. Okej, ta mig till Fist. Nej, det var så sjukt nära en level. Hej MJ. MJ dringer. Just catching up on the news. Looks like you had quite an adventure with Shocker tonight. Yeah, he was unusually combative. Anyway, thanks again for dinner. What do I owe you? How about a favor? You still have that mask from the gallery? Yeah. I'm actually on my way to the Feast Center now to ask Martin Lee about it. Okay. Jag ska ta mask. Okej, okay, det ska jag göra på Feast stället eller på härberget. Jag ska ta masken och visa den för Mr. Lee. I think there's a bigger story here and I plan to be the one to break it. Men det vill jag göra sen. Jag är sjukt nära en level nu. Det är galet nära en level. Jag ska se. Finns det någonting här? Finns det ingenting jag kan göra? Jag vill level upp. Okej, jag tar den här. So I guess we're talking again. Väldigt nära den. Vad är det här för ställe? Vad är det jag ska fota här då? Ah. En staty. Tack. Det är så. Så. Last up. Landmärkespolett, tack för det. Vad har jag mer då? Ska jag ta en Nu fick jag level upp. Nice. Fick ingen ny direkt. Jag tror att jag ska få en ny direkt. Kom igen. Den där kan jag i för sig köpa. Hoppa upp i luften, nätra allt du ser. De här måste jag ha forskningspoletter till. Då är det ingen idé. Jag har inga forskningspoletter. Ska jag köpa? Jag köper den där direkt. Jag gör det bara. Jag bara köper. Prylar. Ny pryl! Nej men vad är det här? Spider drone? Nej men. En liten setis. Skicka ut en spider drone som letar upp fiender och skjuter dem med energivapen. Okej, okay, den lät ju faktiskt ganska rolig. Jag behöver ha forskningspoletter till typ allting. Lite irriterande faktiskt. Vad var det här då? Kastar objekt skadar alla fiender i närheten, kostar 2. Jag tror jag sparar faktiskt det här poänget och tar ett poäng nästa gång. Eller så att jag kan köpa någonting för 2 poäng. Vad vill jag ha nu då? Jag kan ta dem där. Högre närstridsskada. Färdighetspoäng. Okej, fick jag ett extra nu? Nej, det fick jag inte. Det var bara jag som var lite snabb. Vad har vi här då? Nätblomning. Oh, wow, jag kastar nät på alla. Nice. Fast ska jag ha den här? Jag kan nog köra den här gamla direkten lite stund. Det klassiska direkten. Jag får ha kvar nätblomning. Vad har jag här då? Här har jag en mer nytt. Plundrar avslutare genererar prylammunition. Det är i och för sig ganska bra. Jag genererar fokus snabbare. Okej. Okay. Den är också inte så hemskt dum. Baspalett och brottspalett för den här. Minska skadan tar av eldvapen. Det är i och för sig ganska bra. Men det är ingen av de här som jag känner att jag är jättetaggad på. Då struntar jag i det. Här. Hej. Okay, fair enough. Vad ska jag göra här då? Then we had police and firefighters doing a wonderful job. Vad ska jag fota här? Sure, but nothing they couldn't handle. Den här ska jag fota. We do have things now we didn't have then. Okay. Maniacs who shoot electricity out of their eyes. ESU. All right. What? Hörde den liten buse? I better be more careful with my adoring public. Är det någon fler buse här? Var det bara han? Är det någon fler som vill någonting? Hej på det! Okej. Jag behöver inte hitta någonting mer. Den här är sjukt nära. Den kan jag också ta. Som sagt, jag vill gärna få möjlighet. Oh, titta här. Den här. Se direkt vad jag ska fota. Så. Den är avklarad. Vad ska vi kunna ta mer då? Då tar vi den där.
Jag borde gå och prata med han, men jag gör inte, jag vill inte göra det än. Jag vill ha mer. Vi tar de här landmärkesgrejerna istället. Bort med kameran. För utan de här små sakerna som jag kan hitta, så då kan jag inte uppgradera fartåret 300 av 600. Nice. Det var här uppe. Vad är det då? Vad jag ska fota här? Okej. Okay. Vad ska jag fota här? Ska jag fota den här bara? Nej. Ah, fact channel. All right. Landmärken 4 av 5. Då har jag ett landmärke kvar här. Och det skulle jag försöka kunna ta. Jag kanske får en extra bonus om jag tar det landmärket. Och det är ju bara precis här. Det är sjukt nära. Sjukt nära. Vad är det då? Okej. Fel knapp. Nej. Så. That's a keeper. Vad var det för någonting? DK Mobile. Vad ska det vara för någonting? Där har jag lite bus. Jag behöver fler såna där paletter också. Kom igen. Hopp. Lite action, tack. Äntligen. Använd drana för att hitta försvunna medborgare. What? Är det hitåt? En försvunnen medborgare? What? Nej, är det någon som gör... någon som var instängd i en bil? Vad sjukt. Okej. Någon är tillbaka. Vem är tillbaka? Nätgreppa saker på fienderna. Okej, jag ser. Där har någonting att nätgreppa. Nej! Vart är de då? Där var det. Det är ni. Gör så här. Så. Smäck. Ska dusch. Jag behöver hitta mer saker och nätgreppa. Där har jag mer saker och nätgreppa. Åh, smäck! Sen ska jag skicka fast det i väggen också. Jag behöver mer saker och nätgreppa. Kan jag nätgreppa? Varför? Jag vill kunna nätgreppa någon av de här som jag har. Någon av dem som jag har faktiskt skicka nät på. Smäck. Okej, du sitter fast där. Den där snubben, han som har pickadollen, han tycker jag inte om. Men vi kan göra så här. Så. Och så. Inte han. Nej, men du skulle inte så. Du skulle ju skicka fast han. Smäck. Jag vill ju fast han i väggen. Kom igen. Så. Puff. Två av tre på båda två. Tråkigt. Mycket, mycket tråkigt. All right. Där har jag faktiskt en liten väska eller rygga. Det var ju alldeles precis här. Är det nere eller uppe? Nej, här. Fel. Där. Hit ska jag. En ryggsäck. Juris kontaktuppgifter, okej. Okay. Det är ett visitkort. All right, det var väl ganska trevligt att få det. När jag ändå håller på spåret här. Jag ser att snart börjar avsnittet lida mot sitt slut. Men ni får hänga med på lite så här skattletar... skattletar äventyr här med Spider-Man och Pattan. För jag behöver ju faktiskt ett knogjärn. Jag behöver ju faktiskt alla de här sakerna för att kunna fixa uppgraderingen. Så jag hoppas att ni tycker att det är helt okej att jag letar lite skatter. Ska jag inte bara göra sånt här. Men för resten av detta avsnitt så blir det skattletar Spider-Man.
Det ser ut som att de ska vara på taket här. Gonna guess these guys are trading baseball cards. You ain't never seen nothing like this stuff. Okay. Schmeck. Oh, come on, fellas. You can't keep ducking income tax like this. Jag vill bara ge han lite nöt. Schmeck. Den där ska vi ta. Dunk. Och skadush. Nu vet jag inte riktigt vad hade jag för uppdrag här. Förmodligen är det att nätra någon. Whoops. Det kan jag nätra. Schmeck. Hejdå. Nej, hörru dudes. Gav dem en liten smäll. Då gör vi så här. Nej, det är inte alls så här. Då gör vi så här. Ah, men kom igen. Duff. All right. Combo minst 10, väg under 3 gånger. Okej. Okay. Alltså, man borde kunna trycka fram och se vad man har för uppdrag. Där hade jag en till. Jag tror jag håller mig. Nej, jag kan faktiskt åka hit. Hit kan jag åka. Åka. Jag ska ju ta och svinga mig hit. Näta mig. Oops. Schmeck. Och schmeck. Alltså, musiken när man svingar sig runt, den är så sjukt episk. Det är så typiskt egentligen Marvel, rätt och slätt skulle jag säga, inte bara Spider-Man. Whoops. Alltså, ibland vill han verkligen dan på hugget och vill verkligen hoppa alldeles så långt. Hoppa ner. Spider-Man. Här var det. Lägenhetsansökan. Okej. Okay. Eller är säker. Det är nice. Jag hinner faktiskt med ett litet mer bus här. Okej, vad är det vi har här nere då? Serious car accident down there. Looks bad. Nej, en olycka. Det kan jag fixa. I think that debris is trapping someone inside that car. Yes. Ta bort alla grejer här. Scanna omgivningen. Där har vi någon som har ont. Ska vi lyfta? Kom igen, Spider-Man. Det fixar vi. All right. Okej, bort med bilen. Är det några fler som... Nej. Det var ingen fler. Perfekt. Då lyckas jag göra det. Där har jag något monument som jag skulle kunna ta också. Jag tror jag hinner inte med så mycket mer efter det här faktiskt. Oops. Vad har vi här då? Här verkar det vara någonting. Embassy of Sincari? Embassy of Sincaria? Det här är ju... Det är Dr. Doom. Det är Dr. Doom. Visst är det Dr. Doom? Hallå, doktorn, är du inne? Skämtar du med mig? Vad coolt. And that's why Jonah paid me the big bucks. What? Det där hade jag inte förväntat mig. Det var riktigt häftigt. Vad coolt. Så sjukt coolt. Kan jag ta den där också. Det här är sista grejen. Om jag nu inte lyckas hitta någon bus, så kommer det här vara sista. Åh, hej. Vad har vi här då? Tack. Fragment av Rhino. Nej, vad häftigt. Jag slog han så hårt så att han tappade en bit av sitt horn. All right, spännande, riktigt coolt. I nästa avsnitt så då ska jag ta mig till Feast och visa masken för Mr. Lee.
Så får vi se vad han då säger om den. Han kanske har någonting att komma med. Det vet jag inte. Jag hoppas att jag får snart en level så jag kan uppgradera lite mer. Vissa saker börjar faktiskt kosta 2. Vissa kostar till och med 3. Vissa, nya uppdateringar, uppgraderingar. Och här är ju Fisk Construction. Jaha. Nya dräkter, nya uppgraderingar, nytt allting. Jag vill bara ha mer, jag vill ha allt. Men vi kommer ses i ett helt nytt avsnitt. Tack så mycket för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en tumme upp, skriv in en kommentar. Och varför inte lägga en prenumeration på kanalen om man inte redan gör det. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, det var som Pattan. Hej då!